Nu ska vi få tips på hur vi ska göra vår måltidsupplevelse så där fulländad som den bara kan bli vid ett dukat bord. Ja, Elsa, Sofia, god morgon och varmt välkomna. Som ju faktiskt har startat en ny podd om just dukning. Det var ju lägligt så här fram till nyårsfesten. Hur mår ni? Bra. Bara bra. Är det full fart det här? Precis före nyår? Fredagskänsla, härligt. I den här podden så pratar ni om bord som dukades under uppväxten, och då pratar ni om så här pappersnäsdukar som man gjorde så här av en liten blomma och stoppade ner i glaset. Jag kände igen mig lite där. Men det kommer vi inte få se nu. Nej. Nej, idag ska vi visa tre olika nyårsdukningar som kan inspireras. Och vi pratar ju den här veckan i podcasten om dukningar. Annars så spanar vi ju på alla möjliga saker som vi inspireras av. Men dukning är ju verkligen ett sånt ämne som ja, vi ni pratar om trendfenomen och sånt ja, där. Ja, precis. Det är trender och spaningar. Och nu har vi gjort tre trendiga dukningar, men som ändå är baserade på sånt som man har hemma. Ja. Ska vi börja med den som är närmst er där då? Ja. Berätta, vad är det vi har? Ja, men det här är en ganska klassisk nyårsdukning där vi ville liksom jobba med glitter och metaller och väldigt så klassiska, fina liksom, ja, men egentligen loppisporslin. Mm. Men ändå få en så här härlig nyårskänsla på. Mm. Och det där loppisporslinet, helt plötsligt så hade alla det. Men hur lyckas man få tag i liksom så här 12 av allt? Och jag är så imponerad hur trender ändå liksom sätter sina spår. Det härliga är att du behöver inte vara 12 av allt, tycker jag. Utan det här, jag tror att jag hittade 3 eller 4 av de här, 15 kronor, Nörrstrand, gammal, fin, på loppis. Och det går ju att mixa hejvilt med annat blåvitt. Tanken är ju med den här klassiska nyårsdukningen att man kan utgå från en färgskala och en palett, och sen så kan man mixa och göra det lekfullt. För det är ju de lekfulla detaljerna som gör nyår, tillsammans med de där lyxiga grejerna. Mm. Som det höga ljus. Precis, så kul också. Jag tänkte på det, att när man är på loppis så man ser ofta just att folk gör det, att de tar på slint och så vänder de på det. Och så, Det måste man göra. Och så ner, det var kanske inte det, och så fortsätter de. Ja, men det är en klassiker. Någonting som är viktigt förstås till nyårsfesten tycker jag är bordsdekorationerna. Det är alltid så svårt, och det ska vara vaser, och det ska inte vara ögonhöjd. Och hur tänker ni? Hur har ni tänkt här? Vi brukar prata om låga blommor, höga ljus. Mm. Och det är ju en klassisk Astrid Eriksson-grej. Att man ska ha låga blommor så man ser varandra över bordet, och höga ljus så man ska få ett vackert ljus som faller på ansiktet. De fina skuggorna på ansiktet. De vill man ju ha. Exakt. Och sen har vi gjort ganska enkelt pynt också. Mm, guldglitterpapper som man klipper i olika formationer, stjärnor, kronor. Det är ju sånt som, och det är härligt tycker jag att blanda silver och guld. Man behöver inte vara så noga. Och de här tutorna, det är ju modigt när man har barn i hushållet. Man måste ha tutor och även tomtebloss, det är liksom. Vi har nyår till. Så det är den klassiska dukningen. Precis, om man tittar till silvret så är det egentligen ganska enkelt silver som är köpt på auktion. Men som vi har putsat upp på ett superenkelt sätt. Det är ganska jobbigt att göra vanligtvis. Men de här har vi bara lagt i varmt vatten med aluminiumfolie och salt. Mm. Då blir de så här fina. Oj. Jättesnabbt. Ja, samma med ljusstakarna. Mm. Och rosorna här i den här skaldjursplatån. Yeah. Är det tänkt att bli ersättaren av hummer? Eller det ska vara så? Vi tänkte att en skaldjursplatå är ju en himla härlig grej att ha på sin nyårsdukning. Jag är ju alltid för att ha maten på bordet och liksom låta det vara brokigt och rörligt. Mm. Och i det här fallet så hade vi inga skaldjur. Då ville vi visa att man kan också använda liksom grunda skålar, fylla med lite vatten och ha blommor på det sättet också. Det var ursmart sätt att använda det där. Och så kom det upp i en lagom höjd också. Mm. Och de små bladen som blev över använde vi i vaserna, så det går ju alltid att spara allting. Vad kul alltså, Sofia. Ni stannar kvar. Vi ska gå in på det övriga bordet och ni ska få berätta hur ni har tänkt med de övriga dukningarna, för det ser fantastiskt ut det här nyårsbordet. Och vilka fina glas det är. Ja. Det är vintageglas åt för hela slanten. Vad är det roligaste med dukning? Att det gör det så gott att äta och umgås tillsammans. Mm. Och planera, det är ju också väldigt kul. För mig är det lite ångest. Lite ångest ibland. Men därför är det så härligt att det finns så mycket tips förstås. Och det är skönt att ni är med oss. Vi har ju fått smaka på Tareks fantastiska mat, men det handlar inte bara om maten, utan det handlar ju också förstås om helhetsintrycket och framförallt dukningen och det vi har på bordet. Elsa och Sofia som till och med har en podd ihop om just såna här saker, bland annat. Mm. Ja. Vad är det vi får se här? Jo, idag har vi gjort 3 stycken nyårsdukningar. Mm. I senaste avsnittet så pratade vi just om trendiga dukningar och om trender inom dukning. Och här har vi valt 3 olika stilar på saker som man kanske har hemma
men kan göra lite festligare till nyår. Och det är väldigt skönt att man inte behöver köpa allting nytt. Men det blir ju så dyrt då. Man ska både med fin mat och fin dukning. Ja, och dukning är ju sånt som man vill kunna återanvända och ha genom livet helst. Så här har vi två, vi har ju gått igenom den här klassiska. Och nu, loppisdukningen som du kallar det. Ja, eller det kommer vara lite loppis i alla tre dukningar kan man säga. Ja. Här har vi i mitten en pastellig dukning som har kanske lite mer våriga inslag. Exakt, man känner att man är riktigt trött på vintern och bara vill gå vidare. Ja. Men det är fortfarande till nyår vi tänker oss den. Ja, ja. Vi har valt kalla färger i den här. Kalla pasteller, så det är ett vardagsporslin i lila som vi har piffat upp med färgat glas. Och glas är ju väldigt härligt till nyår när man äter mycket fisk och skaldjur, tycker jag. Pepparkaksformen är ju inte vårig direkt. Nej. Utan den påminner oss om ändå årstiden. Och... Så det är detaljerna som gör det. Men ändå lite härligt med att knyta fast lite blommor kring glaset och sådana detaljer. Och färgat glas som sagt. Och sen så tycker jag man kan mixa rätt mycket. Man behöver inte vara så himla noga. Nej, precis. Alla glasen här är ju helt olika från varandra. Och tanken är väl att man får välja lite själv om man är liksom mini-vinglasmänniska eller om man föredrar det lite större glaset. Tycker det är svårt att välja blommor till bordsdekorationer. Hur ska man tänka där, tycker ni? Håller ganska lågt. Man vill helst inte sitta med en bukett i ansiktet eller på gästerna. Det har man ju varit med om ganska många gånger. Att man absolut. Har suttit och... Precis. Men tänk på att hålla det lågt och att faktiskt dekorera med blommor kring servetter och så. Det är ett jättetrevligt sätt att liksom få in lite granska. Här har vi ju stuckit ner ett litet kit då, men... pepparkaksform, en gammal pepparkaksform istället för en servettring. Knytit en linneservett, stycket ner lite blommor och ett tomteblås. Ja, den går igenom här. Ni har tomteblåsen med på alla tallrikar. Ja, det är så härligt och lite festligt till nyår. Ja. Då vill man liksom få feeling och tända tomteblås. Och, liksom. Och sen så har vi det brokiga linneduken till. Den får gärna vara tvättad många gånger och ligga så här lite avslappnat över bordet. Du hade berättat ju om duken, om vi ska apropå dukar här, på sista dukningen här. Så den här duken har ju en speciell historia. Ja, alltså det här är ju faktiskt en gardinvåd som min mamma köpte i Australien på 70-talet. som nu är en högst älskad klenod hemma hos oss. Och allting som finns här på bordet idag är ju faktiskt sånt som vi hade hemma hos oss själva. Så jag tror att man ska inte behöva tänka att man måste köpa jättemycket nytt för en nyårsdukning. Men att hitta ett tema i vad man gör, gör att den blir festligare av sig själv. Tittar vi på den här sista dukningen här så är det här väldigt liksom... Ja, du hade ju det här hemma som barn. Ja, det här kände jag genast, oj, 70, minst 70-tal. Det här är ju ett väldigt... Bra liksom. Eller dåligt? Ja, det här är hjärtat... Jag skulle inte välja det själv kanske. Nej. Idag, men hjärtat klappar lite extra. Ja, men det här är ju väldigt trendigt idag. Det här är ju en väldigt rustik dukning. Det här är det här klassiska ruska arabia-porslinet som är jättetungt och härligt. Men maten blir otroligt vacker på det här också. Speciellt precis, rom. Men det finns ju så himla många olika källor idag för inspiration från, tycker jag. Vilken väg går ni? Tittar ni först liksom i skåpen hemma? Så här, vad har jag? Och sen kommer det till? Eller är det tvärtom? Vad vill jag ha och vad kan jag göra utav det? Exakt. Jag brukar nog göra något väldigt så här bildvisuell. Och där är ju Instagram fantastiskt. Eller Pinterest också för den delen. Men man liksom tänker visuellt och sen så tittar man, vad har jag och vad kan man liksom sätta ihop utifrån från det och vad vill jag addera? Och välja ett tema. Och det här tredje temat är ju rustikt tema. Och det skulle man kunna tänka sig genom mer vardagstema. Ja. Men det blir ju väldigt lyxigt med mycket detaljer som en champagnekylare liksom, och det här oputsade silvret och de här klumpiga härliga vinglasen. Exakt. Men som granatäpplet där som ni har brutit upp, det är ju otroligt dekorativt och snyggt. Är det meningen att ingå i någon meny eller absolut. Är det dekoration? Nej, men både och tycker jag. Och det här är min älsklings dekoration egentligen. Just när man bryter granatäpplet istället för skära det. Man gör ett djupt snitt och så bryter man upp det med tummarna i princip. Då får man det här liksom juvelaktiga. Det ser nästan lite barockt ut. Ja, verkligen. Det är såhär Robin Hood. Inspirationen för den här rustika dukningen är ju lite så oljemålning. Ljuset faller och glittrar lite på. Och så kan man ju ha granatäpple, uppskuren frukt istället för blommor också. Väldigt vackert. Fikon skulle vara otroligt fint också. Just det. En vacker dukning, gör den maten godare?
Jag tycker det. Ja, absolut. Middagen trevligare också. Ja, verkligen. Man älskar ju att skapa en atmosfär. Och där är ju maten liksom en del av det. Men att, liksom, att skapa ett vackert bord och att få folk att trivas kring bordet är ju en jätteviktig del av måltiden. Vilken inspiration. Verkligen. Stort tack, Elsa och Sofia. Jag tror att ni har inspirerat många till nyårsafton och hur man ska duka bordet. Ja.